Hej mina vänner! Jag hoppas att ni har det bra i Sverige fastän att det är väldigt kallt. Vi har ungefär 30 grader varmt och det fläktar jätteskönt. Vi har legat i solen hela dagen och haft det gott. Har jag fått någon färg kanske? Det är så här att vi kommer ha en tävling på vloggen. Vi kommer lotta ut solglasögon. De här jag har på mig är från Cavalli. Fått dem från Sanoptik som det såg på min t-shirt. Det ni behöver göra, det är att gå in på sanoptik.se och kolla vilka glasögon ni gillar och mejla det till Mondo, till info@mondoblog.se, bara vilken modell ni tycker är fina, så kommer jag ha en tävling sen på min blogg om vilka glasögon ni kan vinna då. Ja, det var väl det. Vi ska gå och käka middag snart. Hörde min röst förresten? Hörde ni att jag låter helt annorlunda? Jag är jättehes. Och så tror jag att jag pratar lite stockholmska med, men det är nog lugnt. I alla fall, så här i våra poolområde. Visst är det härligt? Fantastico! Fantastico! Mm. Nu ska vi duscha och klä på oss och gå och käka, så vi hörs. Mwah!